Ja, hej och välkommen till pianolektion nummer 3. Vi har ju jobbat med 5 toner. C, D, E, F, G. C, D, E, F, G. Och vi råkar ha 5 fingrar på varje hand. Alltså, lägg ut fingrarna så att du har en på varje. Tryck ner, släpp upp, behåll kontakten. Och spela C, D, E, F, G. Och G, F, E, D, C. Och likadant med vänster hand. Lägg ut alla 5 fingrarna. Tryck ner. Släpp upp. Behåll kontakten. Och spela C, D, E, F, G. Och G, F, E, D, C. Och så gör du det samtidigt. Det här kallar jag för 5-fingersövningar. Och du kan hitta på egna med en hand i taget. Bara hitta på. Och sen har du åskmolnet. Du bestämmer när och var blixten ska slå ner. Och då kan du göra med alla 10 fingrarna. Där har du jättebra övningar för att få igång alla 10 spelfingrarna. Och jag vet att det är knepigt. Vissa fingrar, de vill ju åka ner samtidigt. Men det går. Det går. Det krävs lite tålamod bara. Och envishet. Nu ska vi ta dagens låt. Det är en låt som innehåller alla de här 5 tonerna. Och du kommer att känna igen den. Det är Björnen sover. Och den går så här. 1, 2, 3, 4. Så går melodin till Björnen sover. Nu ska vi ta den i små pusselbitar. Och då ska du pausa och öva. Och pausa och öva. Första pusselbiten är så här. C, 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 E. Pausa och öva. Andra pusselbiten är så här. D, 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 F. Pausa och öva. Tredje pusselbiten är så här. E, E, D, D, C. Pausa och öva. Fjärde pusselbiten är så här. E, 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 G, F. Pausa och öva. Femte pusselbiten är så här. D, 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 F. E.
pausa och öva. Sen är det lika som i början. Alltså C, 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 E. D, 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 F. E, E, D, D, C. Okej. Det här kan vara lite... Det är en ganska lång låt. Så här kan du behöva backa tillbaks och göra det här flera gånger. De här pusselbitarna. Tills du kan spela den så här. Så, då kan du pausa här och så kan du öva på högerhandens melodispel. Och nu har du övat på det, då ska vi titta på vad vänsterhanden kan göra. Den ska spela tonen C, det gör vi med lillfingret, och tonen G, och det gör vi med tummen. C och G. Och då blir vänsterhandens jobb så här. 1, 2, 3, 4. C. G. C. Och G. Och C. C. G. Och G. C, C och G och C och G och C. Och takten är ju fyrtakt. Så det blir alltså så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Slut. Okej. Ja. Då får du pausa och öva på det här. Så ska vi spela det tillsammans. När du kommer tillbaks. Och hej. Är du tillbaks? Då ska vi spela tillsammans. Och då är det ju som vanligt. Vi måste räkna. Och vi måste räkna lika fort. Och vi måste spela lika fort. Som vi har räknat. Annars blir det konstigt. Oj. Stolen knakar. Ja, det får du stå ut med. Är du med? Nu räknar vi. Och sen spelar vi. 1, 2, 3, 4.
Så. Det är en liten luring i vänsterhanden här, va? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och så samma igen. Och tillbaks. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alltså samma en gång till. Av någon anledning så är det jättesvårt. Man tror inte att det ska kunna vara samma ton en gång till. Men det är det. Okej. Okay. Då ska vi ta och trycka på lite knappar. Du har ju den här, start och stopp, som sätter igång. Oj, det var lite högt. Som sätter igång trummorna. Och så har du den här. Nu vet jag att det inte syns här, men de här knapparna sitter på olika ställen på olika syntar, så det spelar ingen roll. Du har en som heter ACMP. Och det betyder ackompanjemang. Alltså ett fint ord för komp. Orkester. Trycker du på den, då kommer orkestern att starta när du trycker på en tangent. Då måste du trycka bara på den, för om du missar lite grann, då kommer orkestern att spela fel. Och sen, när det är dags för nästa ton, måste du trycka på den väldigt tydligt. Då byter det. Och sen när det är dags att byta igen, för fort, då finns det en knapp som heter tempo. T-E-M-P-O. Och det betyder ungefär hastighet. Så om du trycker på den, då får du upp en ruta här. Och så står det en siffra. Nu står det 140. Och det är så här fort. Om jag trycker på, här har jag min plus och minus tangent. Den kan sitta någon annanstans på en annan synt, men det brukar alltid finnas. Plus och minus. Om jag trycker på minus här, då går det saktare. Och trycker jag på plus och håller in den, då går det fortare. Man kan trycka en i taget också så här, men det är lite jobbigt. Men det är lite svårt, för den ökar väldigt fort. Nu håller jag in den ända tills den stannar av sig själv. Det här är det fortaste som finns. Och då trycker jag minus. Då går det saktare och saktare, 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 saktare. Ja, vi tar den. Jag håller in den ända tills det tar stopp. Det här är det saktaste som finns på den här. Och det här. Boom. Och så går det en vecka innan nästa. Boom. Det, så kan man ju ta det. Men okej. Okay. Så där har du alltså start och stopp för trummorna. Start och stopp för orkestern. Och hastighet. Start och stopp. ACMP. Och tempo. Och sen när du har tryckt på en massa knappar och det blir bara jättekonstigt, då har du alltid någon knapp här
som gör att det blir som vanligt igen. Och i värsta fall stäng av och sätt på. Du kan inte ha sönder någonting genom att trycka på knappar. Det kan bara bli väldigt konstigt. Okej. Nu är det. Nu är det vanligt pianoljud igen. Så. Då ska vi ta och spela den här tillsammans en gång till. Och sen ska vi spela den med en orkester som jag har valt. Oj, nu kommer jag åt kameran här. Okej. Nu spelar vi den igen. Kommer du ihåg den? Och vänstern spelar C och G och C och G och C. C och G, G och C. C och G och C och G och C. Fast inte så fort då. Okej, vi provar. 1, 2, 3, 4. Sådär. Nu testar vi med det här orkestergrejset som jag har valt. Och då låter trummorna så här. Så känner vi takten. Det kanske är lite väl fort. Då trycker jag på tempo. Och så sänker jag tempot med minusknappen här. Ta ner den till 100. Och så kör vi. Är du med? Känner du takten? 1, 2, 3, 4 och 1, 2, 3. Ja. Nu. Och 1, 2, 3, 4. Från början. Det får väl vara, då har vi lärt oss jättemycket idag. Det är de 5 tonerna, C, D, F, G. Och lite grann hur man kan hitta på de här knapparna. Tempo, start och stopp, A, C, M, P, orkestern och så. Jättebra. Vi ses på nästa lektion.